Nästa fråga. Hur ska du utgå från funktionen y är lika med x minus x upphöjt till 2 plus 6? Men du ska inte rita grafen. Beskriv hur du kan se om funktionen har maximipunkt eller minimipunkt. Och sen säger de också här, bestäm funktionens största värde i c. Då har de avslöjat redan. Men hur kan vi se det? Jo, vi kan se det genom att, om vi ska skriva, genom att titta på x upphöjt till 2. Du har ju negativ där. Spotify. Okej? Så a är mindre än 0. Det betyder att det ser ut så här. Okej? Så det här är ju så. A är mindre än 0. Okej? B. Avgöra om det finns 1, 2 eller inga nollställen. Ska vi titta på den? Så har vi x, subtraherar med x upphöjt till 2 plus 6 är lika med 0. Så om vi multiplicerar allt med negativ 1, därför att vi behöver inte negativ i x upphöjt till 2, så har vi x upphöjt till 2 minus x minus 6 är lika med 0. Okay, jag ser redan svaret, men jag ska lösa den med PQ-formeln. Så har vi p är lika med negativ 1, q är negativ 6. Så har vi x är lika med negativ 1 genom 2 plus minus roten ur negativ 1 genom 2 parentes i kvadrat subtraherar med negativ 6. Så har vi en halv plus minus roten ur en fjärdedel plus 6. Så om vi förlänger den där med 4 så får vi en halv plus minus roten ur 25 fjärdedelar. Så har vi x är lika med en halv plus minus 5 halv. Vi behöver inte räkna den faktiskt. Vi ska bara avgöra så vi ser att vi har 2. Så vi har 2 nollställen. Okej, okay, C. Bestämma funktionens största värde. Behöver vi symmetrilinje? Linje. Som är x är lika med en halv. Hur hittar jag den? Som jag sa innan, i PQ-formel, den första delen, den här första delen, är hela tiden det symmetrilinjen. Så den här är vår symmetrilinje. Så om jag skulle använda den, ska använda en annan penna därför att det är för mycket svart nu. Så y är lika med en halv, så tar jag med en halv i kvadrat, och där är med 6. Så har vi en halv, så tar jag med en fjärdedel, plus 6. Okej? Okay? Så har vi en halv minus en fjärdedel, det är ju en fjärdedel. Så har vi y är lika med en fjärdedel plus 6. Det såg vi redan innan, men vi får se. Förlängde med 4, så har vi 25 fjärdedelar. Och räknar man det 24, det är ju 6,25. Så vår största värde är 6,25. När vi pratar om största värde, då pratar vi bara om y. Så i svaret här är y är lika med 6,25.